Vilket svarsalternativ ligger närmast 254 genom 13? Och Nu är det så här att 13 multiplicerat med 10 det är 130. Så 13 multiplicerat med 20 det är dubbelt av det här. då. Så det är 260. Och 260 det ligger 6 ifrån här talet 254 ligger 6 ifrån talet 260. Så det ligger väldigt nära. Och tar jag 260 genom 13 så kommer jag att få ett tal som är väldigt nära 20. Så därför så ringar jag in alternativ C här, 20.